Vi ska nu under några spännande minuter följa Wilmer Bankler under en helgförmiddag i sitt hem på Götaälvsgatan 9. Just nu har han tagit sig in i badrummet och fepplar med en tvål. Han har alltid varit lite intresserad av den här soptunnan. Men den är vad man brukar kalla jaja. Det innebär att man inte får pilla i den. Dock var den tom nu, då är den inte lika jaja som när den är full. Men kanske gamla blöjor och vad vet jag. Ville stapla vidare. Badrummet är en speciell plats för honom. Han gillar det, han gillar värmen i golvet. Och han tycker duschkabinen är spännande. Det där sluken där kan också vara lite halvjaja. Men det ser relativt bra ut nu. Wilmer öppnar in av glasdörrarna och känner sig för i luften. Finns det mer glas? Nej. Då kan jag krypa ner och ta tillfället i akt och känna lite där. Men oj! Där hittar han någon form av grejer han inte ska ha händerna på. Så därför får hans med fast hand bli ledd ifrån detta. Och vi säger att det är halvjaja. Så. Tvätthinken kan vara väl så spännande som en duschkabin. För det är Wilmer. Oj! Nu ska vi se. Så där. Och plötsligt har det förvandlats till någonting som liknar en fängelsescen i en amerikansk film. Han sitter och trycker sig mot glasrutan och ser sin egen spegelbild där. Här går han närmare och läser instruktionerna på sin lilla badbalja. Han lägger också undan hinken så att inte den ska ligga där och skava. Där har han en liten lila flyghäst. Vi fortsätter följa Wilmers förmiddag här i hans eget lekrum. Och i hans fars lilla kontor. Han går tillbaka mot lekrummet. Nu ser vi hur han reagerar här. Och han rusar ut i köket. Titta, en napp. Aldrig fel. Med nätta steg trippar han över tröskeln. Tar fart bort mot stolen. Han sitter så ofta och äter. Och han tar en riktig rusning här emot. Är det ananasburken? Nej, han struntar i ananasburken. Istället över ut i hallen ska han tillbaka bort till toaletten. Är det där? Oh! Nej! Där går han på knäna. Han offrar allt. Och in på toa igen. Ja, där träffar han. Målet med färden. Vi kommer in i handlingen igen och Wilmer har förflyttat sig till sovrummet. Här trivs han, här sover han många timmar per dag. Men just nu känner han en viss stygn av oro. Vad är det som händer? Han jagar vidare ut. Nej, det var någonting som pep. Hans intresse går hit bort. Han är lite irriterad här nu, det märker vi. Vad kan han hitta i lådan? Och så går nog dagarna för Wilmer Bankler. Vi får avsluta den här filmen.